Det här är alltså sidan slaget på, i det här fallet ett lamm. Nu finns ju de som finns på gris också, vilket ena djur man kan ha, älg. Grejen är att vi ska nu ska skära loss den här köttdelen ifrån benbiten. Och det kan ju vara lite pilligt om man aldrig har gjort det här för. Men lägg dem liksom med benen neråt och sen så försök då att få in en kniv mellan så att vi kan liksom peta loss. Jobba hela tiden mot benen. Och sen mot slutet här så vänder vi på den och sen så skär vi. Så. Borta, här har vi revbenen. Vi ska nu skära bort det som är mellan här också. Det finns ju ingen anledning att slänga det. Det är ju liksom gott. Och då får man ju liksom bara skära mellan här. Nu har vi i alla fall slaget. Vad som är viktigt här nu är att den här sidan, skinnsidan så att säga, som är ut, den ska vara utåt när vi rullar. Och grejen här är ju att antingen rullar vi det på detta hållet, men det har att göra med hur stor kastrull man har. Antingen det, eller så rullar vi det åt detta hållet. Och då behöver ju inte kastrullen vara bredare än så här. Så att normalt sett så gör man den på den långa hållet, men nu så gör vi den på den korta hållet. Då har vi alla våra små köttbitar som vi har strimlat ut. Lägger vi nu mitt i här. Sen så har vi lite lammfärs. Det här är ju bara vanligt lammfärs. Och de lägger vi på här i små bitar. Så, och så tar vi alltså inte den här sista biten, lägger vi inte någonting på, för den ska liksom stänga hela processen. Dessutom är den ju väldigt tunn här ute. Då har vi i alla fall klarat ut det. Nu ska vi krydda det här, och när man då pressar till exempel vitlök, så skala inte vitlök, utan låt skalet vara kvar på den. För att jag kommer att se här, så kommer ni se att det är inga problem att få ut den, men framförallt så lyfter vi ut allting och så är den ju fortfarande ren här inne. Det är ju liksom ett litet finess. Sen så ska vi ha rätt mycket salt, därför att det kommer alltså komma ut rätt mycket salt ifrån denna i och med att vi kokar den sen. Så. Så är vi i mycket kryddor, va? Men grejen är ju att den här är ju inte helt tät. Vi kommer ju ha ett problem att det här kommer ju gå ut i det vattnet vi ska koka den i. Så att vi får liksom elda på lite grann. Nu ska vi rulla den här, och då gäller det till att man trycker det här framför sig. Så. Och binda ihop det, så ta liksom ett bindgarn och så gör liksom en lassoögla i den här. Och sen så börja på mitten och så spänn åt där. Och sen så, upp, en ögla några centimeter längre fram. Ny ögla några centimeter fram. Och i det läget där så vänder man på den. Ska vi ha tag i de här. Så. Hoprullad, hoppbunden. Och att snöret är långt, det låter vara det, för att när vi ska fiska upp den här från vattnet sen så är det inte någonting att bära i. Nu ska den här koka i 2 timmar så att den blir alltså 94 grader i innertemperatur. Och då kommer det ha smält ut rätt mycket fett faktiskt, och det kommer alltså att bli ganska mört det här faktiskt. Och det ska vi då köra i tunna skivor när vi är färdiga. Så att 2 timmar.
2 timmar i en kastrull. Du kan ha lite salt i och lite socker i om du vill. Du kan ha lite vinäger i. Så jag tar bara vanligt vatten. Det går helt utmärkt. Så, kokt i 2 timmar. Nu har jag alltså lagt den i press här nere och så lagt den som man på, lagt en tyngd på. Och varför jag vill göra det är för att jag vill vara helt säker på att få ut all luft. Och då blir det mycket lättare att skära sen. Så att vad du än månde ha så försöker få ihop den då som en liten press. Och sen får man då ta bort bindgarnet naturligtvis. Och då blir han ju liksom lite plattare. Och nu har den blivit liksom en liten rullad här. Så där. Här har vi en lammrulle. Det är ett mycket mindre djur naturligtvis. Och det här är ju då fläskrulladen som finns att köpa färdig. Så att ni behöver ju inte konstra till det extra mycket bara för att det är från ena för den andra. Den här är då nu väldigt mör. Ska ni ha den på det julbordet så skär upp ett antal bitar så man kan ta dem i en gaffel. Och så lägg tillbaka den andra biten i kylskåpet igen så det slipper allt stå framme under flera timmar. Det är väldigt mört och gott det här. Vitlök. Lamb. Fint.